Och så suktar nu efter det ligaspel igen efter VM-kvaluppehållet. Då sätter vi igång. Det handlar om Södertälje mot Luleå här i Täljehallen ikväll. Och Rönnqvist får bollen direkt. Ni ser att Sharky håller koll på Rönnqvist. Jättebra passning av Rönnqvist, och det där var ju en alldeles superb start för Adam Rönnqvist med passningen till Michael Gilmore som kan skicka i bollen direkt här. Lindby försöker med det där trepoängsskottet. Ogushoku som är en returtagare av rang tar hand om returen här. Ja då, då kommer kvitteringen för Södertälje. Steven Ogushoku. Och Södertälje ska ha bollen, och det här är Ladarian Griffin. Ny från Norrköping där han gjorde två säsonger. Ladarian som har snittat nästan 12 poäng under säsongen så här långt. Och så Sharky då. Ja, till Lindby som inte räds de där trepoängsskotten. Men det där vart bara, oh, det blev en trea utav det. Ja, det är starkt tycker jag av Lindby. Och det där är också väldigt starkt. Härlig start på den här matchen, Brandon Bailey. Jo, Lindby är ju bara 16 år och får starta den här matchen alltså. Det är ju tufft att komma in, men han verkar helt cool. Ogushoku då från trepoängslinjen, han skickar i också. Ja, högklassig inledning på den här matchen. Och nästa trepoängsskott hittar inte rätt adress däremot. Och så Sharky, ja, han är inte lång inte. Det behöver han inte vara heller. Lindby fortsätter att mata på med trepoängsskott. Nära att den sitter också från George. Denzel George, kapten numera då, tar hand om returen här. Ja, har vi foul. Ludvig Lindby som åker på den och får applåderna går ut här. Spelat helt utan respekt. Och drog i den där trepoängaren till publikens stora glädje. In med Kermouri istället. Som har gjort en väldigt bra säsong så här långt. Och titta där då. Här kommer de första poängen från Adam Rönnqvist. Och det lär komma många fler under den här säsongen. Jättekul för svensk basket och inte minst för BC Luleå att han är tillbaka från sitt korta äventyr där på Island. Radosaljevic har ju tillhört en av Södertäljes absolut bästa spelare under säsongen. Har inte gått så där jättebra för Södertälje. Men man kanske kan börja hitta lite rätt här nu då med några nya spelare och så i laget. Och Radosaljevic som sagt har varit riktigt bra säsongen igenom. Och jag har haft problem med skador och sjukdomar också i Södertälje-laget. Palmblad här till exempel spelade ju 40 minuter senast. Och Radosaljevic nästan lika mycket. Så att de har ju gått otroligt tufft här på vissa spelare. Och när jag säger senast, då menar jag cupmatchen som Södertälje ju förlorade senast här. Ja, det är Denzel George. Kommer nästa foul.
per omgående på George. Ja, två snabba fouls här på Denzel George. Jo, Södertälje förlorade ju den där cupmatchen då mot Köping med 101-71. Martin Palblad spelade 40 minuter, det gjorde även Walter Kelser. Och Radosaljevic nästan. Ja, Sharky då, en gång till. Skickar i och då har vi Sharkys första poäng för Södertälje. 15-8 för hemmalaget. Här har vi Gilmore. Griffin till Rönnqvist och sätter de screen. Gilmore gör det. Gilmore är en reslig herre, 208 centimeter. Och där kommer skottet. Och returen tar Gilmore. Så skickar han i två poäng för BC Luleå. Ja, Michael Gilmore, amerikanen som är ny för säsongen från närmast från G-League i USA. Har hämtat in några spelare nu i basketligan som har erfarenheter från Josh Sharkey till exempel här med bollen. Och så Kermouri. Nej, det blev ingen foul där. Gilmore istället tar bollen hela vägen. Blir faulad. Radosaljevic som faular honom. Ja, in med Anton Gaddefors här och det är ju trevligt för Södertäljes del. Att han är tillbaka nu har ju haft problem med sjukdom, Anton Gaddefors. Men här är spelklar igen och det är ju otroligt viktigt för Södertälje. Gilmore från straffkastlinjen. Fem poäng totalt, kan bli sex nu då. Och det blir det också, 15-12. Och det är bara tre poäng som skiljer lagen åt. Michael Gilmore, sex poäng. Poäng bäst i matchen med den noteringen. Och så går Sharky hela vägen här. Gör det väldigt bra. Och det ska bli spännande att se om man har träffat rätt med den här värvningen. Och Rönnqvist skjuter. Returen plockar Ogershoppo ner. Och Steven Ogershoppo ska sätta igång spelet då för hemmalaget. Amerikanen som spelade i den spanska tredje ligan i fjol. Så Sharky igen. Försöker hitta in med den passningen. Det blev nästan lite för svårt och krångligt. Jag försökte hitta in till Ogershoppo där. Och så Kermouri som... Kermouri som drar på sig faulen. Det är med lagfouls då. Södertälje har dragit på sig tre. Luleå 2. Och det där gör ju Gilmore alldeles lysande bra. Ja, han var en av de som verkligen höll stilen i den förra ligamatchen då som Luleå förlorade där mot Borås. Mycket, mycket bitter förlust naturligtvis med udda poängen i det absoluta slutskedet i den matchen. Men han var väldigt bra där, Gilmore, 19 poäng bland annat. Ogershoppo inte siktigt rätt inställt i det. I den sekvensen. Samir Ali inne också med nummer 10 på linnet. Och så kommer dunken här. Från LaDarian Griffin. Ja, mycket snyggt.
Tempo växlar, tar sig förbi Gaddefors. Som inte hann med i svängarna där riktigt. Sharkey måste göra någonting snart. Det är 5 sekunder på skottklockan när Sharkey går mot korgen. Och så blockas han av Gilmore. Mycket fin block av Gilmore. Och så Rönnqvist med trepoängsförsöket. Ja, lite ovant att se Rönnqvist spela i nummer 12. Sharkey missar också. Ali tog returen. Och Griffin. Ja, här har vi då Josh Sharkey, point guarden, 25-åringen. Närmast från spel alltså i G League i USA. Tidigare i den polska första ligan och även i den tyska andra ligan. Och han är ju då den som nu har ersatt Corbin Collins. Som dessvärre har fått sluta spela basket på grund av sina höftproblem. Det där gick inte, det var ju en smart försök. Försöka skicka bollen på Gaddefors och att det sen skulle tillfalla Luleå, så blev det inte. Istället är Radosavljevic. Gilmore. Gaddefors som bumpar igenom lite grann. Och nu spelar Kelser. Walter Kelser som ju är den andra pointguarden då i Södertälje. Och det här är alltså Samir Ali som väl var den som drog på sig foulen. Eller hur utföll det där egentligen? Ja, hur som helst. Palmblad sätter igång spelet här. Kelser och Palmblad går upp, skjuter från halvdistans. Hamnar den där. Bollen. Nu ska vi se vem som är längst här. Ja, där kommer en lång spelare i form av Ladarius Griffin som fixade den där situationen. Griffin, vad mäter han då? Han mäter 2 meter jämnt. Kelser. Hög båge på den, men inget resultat. Kearney har kommit in då som vi ser. Tim Kearney i med nummer 86. Och linnet här i Luleå-laget. En spark med i spelet. Och Brandon Bailey får vända hem. Ja, Bailey. Också en spelare som ju kom till Luleå närmast från spel då för Lakeland Magic i T-League. Han har ju snittat nästan 20 poäng under säsongen. Radosavljevic. Och då är det foul på Bailey. Och då har Luleå dragit på sig 4 lagfoul. 57 sekunder kvar. Ja, det var ju poängförsök där. Radosavljevic. Sätter det första. Och då har Radosavljevic svarat för 7 poäng i matchen. Och är inte poängbäst med den noteringen, för det är Michael Gilmore som har
fixat 8 poäng för Luleå. Griffin, då har vi 45 sekunder kvar. Det är 5 poängs underläge här för Luleå. Och så får han inte i den där Bailey, men han blir foulad. Och Gaddefors då, som drar på sig den där foulen. Ja, tillbaka nu efter sina sjukdomsproblem. Och som sagt, det går inte nog att poängtera hur viktigt det är för Södertälje att de har en Anton Gaddefors i full form. Då är Brendan Bailey också uppe i 8 poäng för bortalaget, 21-18. Med snart bara halvminuten kvar av den första perioden. Kelsey går upp och det är ju väldigt nära att den där sitter. Men inte marginalerna mer riktigt i det där ögonblicket. Walt Kelsey. Palmblad håller koll på Bailey. Som väntar ut klockan här. Det är bara 5 sekunder nu på skottklockan. Och så tar han en lång trea. Den var dömd att misslyckas. Tufft skott att ta. Och så Kermori då. Nej, det blir ingenting och mer utav den situationen. Kanske så att det var några som tyckte att han blev faulad där på sin framfart, William Kermori. Så var inte fallet, utan vi har 21-18 efter den här första perioden. Sändningen presenteras av gästande Luleå. Ja, en liten svängig första period. Luleå började bäst. Södertälje kom tillbaka, vände, ledde ett tag. Ganska stor marginal ändå. Och sen har alltså Luleå vänt på det hela igen. Och Rado Zaldjevic ska sätta igång spelet. 7 poäng i den första perioden. Där står Tim Kearney som ju är en väldigt duktig försvarsspelare. Och Josh Sharkey, nyförvärvet, 4 poäng i första perioden för Sharkey som nu spelar tillsammans med Kelser här. Rado Zaljevic skjuter och han gör det bra. Sätter den där 3 poängaren. Vi ska ju rätta oss naturligtvis. Det var ju Södertälje som var i ledningen här efter den första perioden. Och nu har man alltså 24-18. Ah, snyggt, han gör det, Sharkey. Ja, Sharkey, och här kommer Kelsey. Walt Kelsey var det. Och timeout begär då från Luleås sida. Ja. Behöver snacka igenom saker och ting. Som sagt, jag hade lite fel uppgifter här på i statistiken, men det var ju så att Södertälje ledde efter den första perioden. Rado Zaljevic har alltså 10 poäng för Södertälje så här långt. Är poängbäst med den noteringen. Och Brennan Bailey, Michael Gilmore, 8 poäng vardera då för Luleå.
Och tittar vi lite grann på lagstatistiken här så har Södertälje skjutit 42% från golvet mot 41 då för gästerna. Och trepoängsstatistiken 4 av 10 då för hemmalaget, 3 av 10 för Luleå som har tagit flest returer. 13-8 är returtagningen till Luleås fördel och Michael Gilmore gör sig redo. Ja, Gilmore som har snittat nästan 16 poäng som sagt och tagit 9,2 returer i snitt under de första 9 matcherna. Och Walt Kelser med straffkasten här. Mm. Och boll i sida då för Södertälje också. Radosaljevic, han har ganska lyckosam där från trepoängslinjen och då har vi nästa foul. Och här har Michael Gilmore åker på foulen och här har alltså Luleå hamnat ganska tydligt underläge. 10 poäng som skiljer lagen åt. Josh Sharkey dribblar så det står härliga till. Ja, problem här. Rönnqvist med Sharkey. Kermori som snappar upp den här bollen. Ja, den passningen läste Gilmore väldigt bra. Försök från Sharkey då. Passningen till Radosaljevic och så går Gilmore hela vägen. Högt upp på plankan. Ingen utdelning. Kelser istället mot Rönnqvist. Returen fixar Brandon Bailey. Då kommer faulen på Walt Kelser. Ja, Walt Kelser, 24-årige pointguarden från Michigan. Och så in med Palmblad. Som inte riktigt hann med Bailey där. Brukar koll på honom annars och Kelser ska på sig sin andra foul här. Då är det straffkast då. Samir Ali. Sätter båda. Sharkey. Till Ogushoku. Radosaljevic ville ha bollen, fick den också. Går för den där trean. Missar målet, men Ogushoku är ju väldigt stark i returtagningen. En gång till. Ja, då får han i bollen. Han var svårt att försvara här mot Steve Ogushoku. Väldigt, väldigt stark under både offensiv och defensiv korg. Radosaljevic. Andra faulen på honom. Ut med Radosaljevic, in med Anton Gaddefors.
10 poäng skiljer lagen åt. Luleå har straffkast. Michael Gilmore. En gång till. Missar den, men påpassligt nog. Samir Ali tar hand om returen. Och Bailey, så det blev ett gott utfall ändå. Och det där. Efter det där missade straffkastet. Och då har ledningen krympt till 7 poäng. Gilmore lite irriterad. Sharkey. Mot Griffin. Så kommer Gadefors ut. Palmblad försöker hitta läge för sitt trepoängsskott i första hand. Gör det inte, men han sätter 2 poäng och blir också fallad. Vi ska ha ett bonuskast här. Ja, det flyter på här för Södertälje ganska väl. Ett Södertälje som har haft stora bekymmer under säsongen. Men som sagt, de där problemen kanske håller på att lösas på flera håll. Och att Ludde Degernäs inte ska behöva gå så tungt här på några spelare. Tycker han har en lite större rotation. Bailey, 12 poäng nu på Brandon Bailey. Sharkey. Så kommer Kelser. Missar sitt skott. Denzel George. Åh, vad snyggt! Vilken härlig passning och vilken timing i luftrummet från Gilmores sida. Ja, det där var ju matchens poäng så här långt. Riktigt, riktigt snyggt. Han är tillbaka nu, Adam Rönnqvist. Och han är efterlängtad, får vi säga. Och Södertälje passar på att ta timeout då. Efter det där fina spelet från Luleås sida. Här sitter en av förbundskaptenerna då, Ludde Degernäs, som ju förde Sverige tillsammans med de andra förbundskaptenerna till 2 segrar här i VM-kvalet. Men tyvärr så kommer det ju inte räcka ändå för avancemang till basket-VM. Och det beror ju på att Slovenien liksom satt i förarsätet. Och även om Sverige nu vann sina matcher så har det i förlängningen ingen betydelse, Estland och Israel. Ja, det var verkligen fint det här. Rönnqvist passning till Gilmore. En härlig alley-oop. Har haft mycket att stå i här, Ludvig Degernäs. Har ju som sagt varit både liga och kuppspel för Södertäljes del. Och samtidigt som då Degernäs har haft sitt uppdrag som förbundskapten för det svenska herrlandslaget, som ju har gjort det väldigt bra, får man säga. Och det ser ju ljust ut inför EM-kvalet så småningom. Ja, där lyckades Gilmore peta undan bollen på
rätt sätt i rätt tid och Gilmore briljerar här. Mycket vackert. Först fixar han den där returen och sen poäng. Gaddefors tappar bollen, tar tillbaka den och så kommer Kelser och blir blockad av Griffin som dock åker på foul i det där ögonblicket. Ja. Slår ut med armarna här. Förstår ingenting. Hur kan ni döma foul där? Ja, det kan man undra kanske, men så är det dömt i alla fall. Och Walt Kelser från straffkastlinjen nu. Har varit 100% därifrån hittills. Han satt 3 av 3. Och 4 av 4 nu då från straffkastlinjen då från Walt Kelser som lämnar planen, lämnar plats för Kermouri. –35-29, 6 poäng upp för hemmalaget. Blomqvist i Griffin som snurrar runt, spinner runt Radosavljevic hur lätt som helst. Men kan inte sätta bollen i korgen. Istället Palmblad. Kermouri, fin kroppsfint där. Och här åker Rönnqvist i alla fall på en foul. Ja, i det här ögonblicket. Och Kermouri får chansen från straffkastlinjen. Ja, som sagt, han har gjort en väldigt fin säsong här, unge Kermouri. Och den där går ju i till slut. Hans första poäng i matchen. Har spelat 9 minuter och 25 sekunder. Och den där gick ju också bra. Då är det 8 poängs skillnad. Sharky. Hans första foul, va? Nu har vi med lagfoulen då. Ja, det är lagfoul Luleå och även i Södertälje nu och det där gör han bra, Bailey. Brendan Bailey skickar i den där bollen. Och som sagt, lagfoul i båda lagen. Och här är det Sharky då som får kliva fram. Också 100% ifrån straffkastlinjen. Sätter han den här är det 4 av 4. Det gör han också. Och gör Södertälje ett litet miniryck igen då. 7 poäng som skiljer lagen åt. Och Gilmore spinner runt och får inte i bollen. Missar korgen helt. Kermouri. Det är Palmblad som skjuter för 3. Ja, då exploderar Täljehallen stort sett. Då är det 10 poäng som skiljer lagen åt och det är timeout begärd från Luleås sida. Ja, de spelar bra här Södertälje och det ser mycket bättre ut än det har gjort tidigare under säsongen. Vi får se hur långt det kommer att bära så småningom då. Luleå har gjort en riktigt bra säsong så här långt. Jag
Luleå som alltså förlorade snöpligt då mot Borås före det här VM-kvaluppehållet. Hemma med 74-75. Ledde ju där med 5 poäng tror jag när det bara var 30 sekunder kvar någonting. Men det blev förlust i alla fall, bitter sådan. Men som sagt, 12 poäng efter 9 spelade matcher för det här gänget. Och en tredje plats precis bakom Umeå då. Och Södertälje på sin sida har ju gått så där då med 6 poäng efter 9 matcher. Och en 8:e plats. Men förväntningarna på det här grönklädda gänget har ju inte varit lika höga som tidigare om åren. Och det har man ju varit tydliga med och kommunicerat också. Att man har en lite lägre budget. Och kan inte spela vågen så högt som man egentligen hade kanske tänkt. Men det ska bli intressant att följa Södertälje från nu och framåt. Rönnqvist, ja det är bra igen här. Fin passning och en enhandsdunk från Gilmore som nog ja, är tacksam för att Adam Rönnqvist är tillbaka. Har hittat varandra riktigt, riktigt bra de där två. Så Radosavljevic mot Gilmore, han är stark Radosavljevic. Ja, han kan inte stoppa honom där, Gilmore, helt enkelt. Det går inte. Griffin. Snyggt av Denzel George. Och så Sharky. Oj, ja, det var häftigt. Ja, Sharky, hur hittar han det där? Men den går i. Och så kommer svaret från Brendan Bailey. Sju poäng. Saljevic som blir faulad där av Gilmore. De har haft sina duster de där två. Rönnqvist, 2 minuter kvar i den första halvleken. Luleå behöver poäng, ska de komma här från George? Ja, det gör de! Han har lyckats riktigt bra här mot slutet. Kaptenen George. Ja, då är det nere på 6 poäng som skiljer lagen åt. 48-42. Och Kelser får inte i den där bollen. Griffin tar retur. Här kommer Rönnqvist. Åh, oh, han tappar bollen här, Rönnqvist. Och skottet blev det inte mycket av. Kermori. Åh, oh, han får en öppen trea här, Kermori. Men han sätter den inte. Gilmore tar returen. Nu är det tillfälligheternas spel. När Brendan Bailey har den.
12 sekunder på skottklockan när Gilmore inte kan spinna runt Ogochoko. Oj, den där. Så där var det inte riktigt tänkt, men det blir i alla fall Denzel George till slut som lägger i poängen för Luleå. Och han har verkligen briljerat här mot slutet. Och sett till att det bara är 4 poäng som skiljer lagen åt när Södertälje tar timeout. Ja, man har tappat den här stora ledningen som man hade med Södertälje. Och nu är det alltså nere 4 poäng bara som skiljer lagen åt. Och Denzel George har gjort det riktigt, riktigt bra här mot slutet. Ja, kan väl ta en liten kik på hur det där såg ut. Den där luftpastejen först från Griffin. Så klev Gilmore utanför trepoängslinjen, men tyckte att det var ett bättre alternativ där att passa Denzel George som förvaltade den passningen på bästa sätt. Här kommer nu Sharkey och Gaddefors och Palmblad ut för att kriga de här sista minuten som återstår här cirka. Ja, han har kommit direkt in i hetluften här, Sharkey. Man ser ju att det finns kvaliteter hos den här spelaren som har svarat för 8 poäng, en assist. Klart att det tar lite tid att spela in sig till fullo. Nytt sammanhang. Karmouri vinner lite mark och Radosaljevic tar returen och Gilmore blockar honom. Det händer mycket där i den sekvensen. Denzel George nu då. 48-44. Ska Luleå närma sig ytterligare innan den första halvleken är över? Nej, inte den gången i alla fall. Och så är det foul mot Griffin här. Är det Gaddefors som foular? Och teknisk på Radosaljevic. Ja, det var en olycklig avslutning kan man väl säga då på den här första halvleken för Södertäljes del. Så foul Gaddefors, teknisk på Radosaljevic. Och den där går i från Bailey, men det var inte mer heller. Ja, då kommer Atle Mellqvist in nu för Luleå också. Atle som ju inte har spelat särskilt mycket. Jag tror det handlar om 4 minuter i snitt. Och här har nu Luleå nästan hämtat in hela det där underläget. Nu kommer han hålla i bollen så länge han kan här. Sharkey. Och då är det foul blåst. Är det på Rönnqvist? Ja, då. I sådana fall har Rönnqvist, ska se här, 3 fouls. Sharkey får chansen från straffkastlinjen. Han har varit stensäker därifrån. 5 av 5 nu. Ja, den sitter också. Då har vi 4 sekunder kvar här att spela av den första halvleken. Och då är frågan. Ska Luleå lyckas komma till ett avslut? Bailey har Sharkey emot sig. Nej, det blir snarare så att Södertälje får sista chans inom nummer 11 här, Ludvig Lindby.
Ja, som fick starta den här matchen. Kul. 50-47 har vi efter den första halvleken. Och vi ska få några röster med från golvet här efter den här första halvan. Jämtland Uppsala 45-28. Fryshuset Norrköping alltså 21-53. Stora differenser. Men här i Täljehallen så är det ju jämnt. Verkligen 50-47. Och Södertälje gör en god insats här mot Luleå så här långt. Och vi ska lyssna med den och Rönnqvist. Den första halvleken fixade tre poäng. Satt en trepoängare. Det var han har gjort poängmässigt. Fyra assists också, två returer på Rönnqvist i den första halvan. Och nu är vi igång. Bailey. Och så kommer nästa. Alley-oop, det får vi kalla den. Och Gilmore ser till att Luleå bara är poängen bakom nu. Intressant. Utveckling. Södertälje hade ju ganska rejäl ledning i den första halvleken, men Luleå har segat sig nästan i kapp och Rönnqvist åker på sin fjärde foul. Var det så? Eller... Nej, det var så att det var Gilmore som fick foulen där. Nej. Nej, nu ändrade sig tydligen. Nu hörde vi spiken säga att det var Rönnqvist som åkte på sin fjärde. Ja, det var ju väldigt tråkigt för Luleås del. Att han åkte på sin fjärde foul. Palmblad avancerar och Gaddefors får det där öppna skottet för två. Missar målet. Ali tar returen. Griffin. Söker Gilmore. Inte lätt att hitta honom där. Han har både Ogorsokvo och Gaddefors emot sig, men han får i alla fall bollen till sig. Så lite från halvdistans och Sharky tar returen. Ja, lurig passning. Såg bra ut. Men han fick inte grepp på bollen där, Griffin. Istället Palmblad, Ogorsokvo och Sharky. Ja, snyggt av Palmblad. Han skickar i ännu en trea. Han spelar i ansiktet i det där ögonblicket. Såg ut så. Ogorsokvo. Ja, han är väl uppe igen nu i alla fall. Har vi situationen. Möjligt att han fick en sko i ansiktet. Tydligen blodvite som har uppstått i alla fall vid munnen. Ja, får se hur det gick med Ogorsokvo. Det lär vi bli varse. Har fått gått ut och skölja munnen här i alla fall. Säkert tillbaka i spel alldeles snart igen. Ja, Griffin en gång till. Och den gången gick det bättre för Griffin. Fem poäng totalt.
Gaddefors. Södertälje ledning med 3 poäng här med Palmblad. Går in mot korgen och får i den där, ja. Kunde inte undvika att den bollen till slut hittade ner i nätet. George mot Sharkey. Passningen är bra till Gilmore som blir faulad här. Får inte i bollen dock. Och Walt Kelser åker på sin andra foul. Ja, det är väl tredje foulen är det på Kelser. Ogochukwu tillbaka på bänken. Och Gilmore skickar i första straffkastet. Inte det andra, och till slut är det Gaddefors som får kontroll på bollen. Sharkey. De måste göra ett lite bättre jobb i defense. Ja, bra passning av Sharkey. Och Radosaljevic skjuter. Men returen tar Luleå-laget hand om. Här är Gilmore igen. Oh, det där var en vansklig passning, men den gick hem till George. Som snurrar runt och som skickar i poängen för Luleå. Bra gjort av kapten George. 10 poäng totalt och Luleå är bara 2 poäng efter nu. Sharkey försöker från 3-poängslinjen. Det har inte sett så väldigt lovande ut. Då kommer det där 3-poängsskottet. Kelser tar hand om returen. Walt Kelser som kommer från en riktig basketfamilj. Oh, vad snyggt. Ja, Radosaljevic är en god 3-poängsskytt. Det vet vi. Har den i och det är foul. Han ska ha ett bonuskast också. Och Walt Kelser blir lite irriterad. Farbror Greg spelade i NBA i 6 år. Och även hans pappa spelade basket. Och Ogochukwu är ju på planen igen här. Det var skönt att se att det inte var någon större fara med honom då. Ja då, Gilmore skickar i bonuskastet också. 21 poäng på Michael Gilmore i den här matchen. Palmblad går för 3. Ogochukwu viktig att ha på planen. Just för att ta de där returerna om inte annat. Och Sharkey tittar åt ett håll. Passar åt ett annat. Bailey. Faulas. Palmblad som åker på den faulen. Ja, det är hans första det. Och boll i sida då för Denzel George. Södertälje har dragit på sig 4 lagfoul här i den tredje perioden. Och det där är väl den femte då. Sharkey. Mm, det är lagfoul. Sharkey får lite instruktioner från sidan. Nej, han ville inte i.
Wow! Ja, vilka alley-oops de har bjudit på här. Gång efter annan, och det är Michael Gilmore som vanligt som avslutar. Och så kommer svaret från Palmblad. Ja, publikfriande basket just nu. Ska det där sitta också? Ja, det gör det faktiskt. Vilket skytte här lagen visar upp. Palmblad. Och här då. Studsar bollen vidare till Kermori som inte lyckas med sitt skott. Och så Griffin, och Luleå leder. Länge sedan Luleå var uppe i ledningen. Men nu är man det. Och Gilmore fortsätter att briljera. Och han blir också faulad. Och ska ha ett bonuskast här. Och då passar Södertälje på att ta timeout. När Luleå har vänt på steken här. Och här nu i ledningen. Ja, det här grönklädda laget som ju också väntar på att få sin andra amerikan. Spelklar, Ed Polite. Som närmast kommer från spel i Kribas, Ukraina. Tidigare har du varit verksam i Italien också. Ja, får han ta fram all sin taktiska kunskap här. Ludvig Degernäs som har varit i headcoach nu. Ja, det är sjätte säsongen för Ludde Degernäs. Han var ju under flera år också assisterande bakom med Vedran Bosnić som ju gjorde stora avtryck i Södertälje och som ledde laget till stora framgångar. Fyra raka SM-guld bland annat då mellan 2013 och 2016. Och Degernäs har ju gått i hans skola så att säga och tagit över. Och tiden går, sjätte säsongen som head coach nu alltså för Ludvig Degernäs i Södertälje. Södertälje med 12 SM-guld genom historien. Det första 78. Och det senaste 2019. Ja, här är Gilmore. Skickar i bonuskastet också. Och då leder Luleå med 4 poäng. Och Gilmore har svarat för 26 poäng i matchen. Här ser Gaddefors då. Lite slarvigt. Här bjuder man Luleå på den där möjligheten för Denzel George. Och så är det foul på Gilmore. Hans tredje foul. Och Adam Rönnqvist vet vi har alltså 4 foul. Radosavljevic försöker göra konstpoäng av det där, blev inte så. Det känns som att Luleå har skaffat sig ett litet momentum här nu. Och den går också i, och Gilmore lyckas med allt i den här matchen. Han gör en strålande insats helt enkelt. Och hur gick det här nu då? Med... Ja, det gick bra tydligen. Gilmore och Radosavljevic har haft många dueller de där två. Ja, som sagt, Gilmore har varit oerhört nyttig här för bortalaget. Ja,
Väldigt kvick i vändningarna. Josh Harkey. Och så Palmblad. Misslyckas med det där avslutet. Istället Bailey. Bailey som svingar över bollen till andra sidan, till Griffin. Lugnar ner det hela. Bailey kommer ut. Och Sharkey emot sig. Ja då, klockrent. Från Griffin den här gången. Och Luleå har inte bara segat sig i kapp, de har ju dragit ifrån nu också. En märklig scenförändring. Ogochukwu till Sharkey. Nu behöver Södertälje poäng. Det där är en lång trea från Gaddefors sida. Ogochukwu tappar bollen sen. Nej, Södertälje har det jobbigt just nu. Ingenting stämmer. Körny inne för Luleå och så tar Södertälje hand om bollen i alla fall. Turnover. Sharkey går hela vägen och blir faulad. Jan kanske hörde att han uttryckte att han väl inte var helt helnöjd med sin insats i den första halvan. Men godkänt i alla fall. Och det kommer säkert att stämma än bättre efterhand. Ja, tråkigt att konstatera ändå att Corbin Collins var tvungen alltså att lägga av med sin basketkarriär. 28 år ung. På grund av den där höftskadan som han, eller höftproblemen som han har dragits med ganska länge nu. Ja, därifrån har han absolut inga problem, Sharkey. Satt samtliga 8 straffkast. 12 poäng totalt och då är det 7 poäng som skiljer lagen åt. Till Luleås fördel och det skottet sitter inte. Gaddefors, han ska ha den där bollen. Han krigar inte det. Ja, mycket vilja. Och Tim Kearney åker på faulen här. Ja, det är också en krigare, Tim Kearney. Svensk australiensaren, vi kallar honom. Som gjorde comeback i fjol och som är inne på sin 13:e säsong nu med Luleå. Han har ju faktiskt Södertälje basketbollklubb som sin moderklubb. Gaddefors, så nära, men inte ändå. Dansar på ringen och sen ut. Ja, nu ska vi se, tog på knät och då ska Södertälje ha bollen. Ja, Denzel George, han andades en viss optimism i intervjun efter det första halvleken ändå. Han har fått lite rätt här, men det här kan bli en riktig rysare in mot målsnöret. Vi får se. Gaddefors. Lite step back och så försöker han skicka i den där. Det går inte riktigt. Nej, Gaddefors har haft det lite jobbigt. Han har faktiskt inte gjort något enda poäng i den här matchen så här långt. Spelat 18 minuter. Bailey då. Ja, Gaddefors som åker på sin tredje foul. Inte jättemycket som stämmer för Anton Gaddefors. Tillbaka alltså efter sjukdomsbesvär. Och här är det Luleå som tar timeout. Firma Ökvist Larsson. Peter Ökvist. Vi sa att Ludde Degernäs hade varit länge som headcoach i Södertälje. Han gör sin 6:e säsong. Peter Ökvist är inne på sin 9:e. Och då ska man veta också att han tidigare var i Sundsvall Dragons i 11 säsonger. Han tog SM-guld med Sundsvall då, 2009 och 11. Och sedan har det blivit ett SM-guld med Luleå. Det kom 2017.
Och han har då Håkan Larsson, den mångårige landslagsgarden, som sin assisterande coach har haft det länge. Ett BC Luleå som har 8 SM-guld genom historien. Första tog man 1997. Mot Borås, M7 Borås var det då. BC Luleå, tidigare Plannja. Och det senaste, ja det var 2017 när man besegrade Södertälje i finalen. Så det börjar bli några år sedan nu. Brendan Bailey då, från straffkastlinjen. Efter faulen som drabbade Gaddefors. Brendan Bailey en gång till. Och den gången gick det bättre och då är 8 poäng som skiljer lagen åt. Och Bailey uppe på 19 poäng. Men som sagt, poängbäst i Luleå, solklar sådan. Michael Gilmore med sina 28 poäng. 20 sekunder kvar av den här tredje perioden när Kermouri får chansen. Med 4 sekunder på skottklockan och så dansar den inte i korgen. Luleå har ett gyllene tillfälle här då att stänga den här tredje perioden med poäng. Ja då. Bailey skapar det där utrymmet för sig själv och inget misstag från Brendan Bailey och då är det 62-73. Ja, det där var en viktig trea det att sätta precis i slutet av den tredje perioden. Brendan Bailey gör det alltså och har då sett till att Luleå leder efter 3 spelade perioder med 11 poäng, 73-62 till bortalaget. Rätt klar ledning i länge och väl den här matchen, har nu fått se sig omsprungna i poängprotokollet och 73-62 för Luleå när vi ska påbörja spel i fjärde perioden. En hel del folk på plats i Täljehallen den här kvällen. Sharky gör det där bra. 14 poäng i debutmatchen här för Josh Sharky. Och så kommer det 3-poängsskottet. Ja, det såg vi lång väg att det skulle misslyckas. Och så Kermouri. Vi får se om Södertälje kan få en bra start här då på den fjärde perioden. Och det får man. Under Tjockvå också. Fyra raka poäng i upptakten av den här fjärde perioden. Och Gilmore missar för omväxlings skull. Och Degenäs. Ja, han lever sig verkligen in i händelserna här. De skickar i den också, ja visst! Det är 7-0 här. Smack sa det bara. Från 62-73 till 69-73 i upptakten av den fjärde perioden. Och det är match i allra högsta grad. Josh Sharky, tredje faulen. Och han vara kvar på planen, ja. Gilmore vänder om. Och så Sharky, och den passningen är bra till Ogo Tjockvå. Här gör de poäng igen. Vilken start!
Och Södertälje sida i den fjärde perioden. Nu är det bara två poäng som skiljer lagen åt. Wow. Ja, där kommer i alla fall en replik. Radoslavjevic går runt Gilmore. Gilmore åker väl på faulen här. Som sagt, de där två kontrollerar ju varandra i matchen. Det är en match i matchen mellan Gilmore och Radoslavjevic. Och fjärde faulen även på Gilmore då. Precis som för Rönnqvist som är inne och spelar nu. Och Sharkey faller. Och Luleå ska ha bollen. 71-75. Ja, Luleå suktar efter seger. Har ju bara då i en citationstecken en seger de senaste fyra matcherna. Det var hemma mot Nässjö det. Men de var väldigt nära, dels borta mot Norrköping dessförinnan och senast då mot Borås hemma. Rönnqvist, nummer 12 numera. Griffin, oj då. Ja, Radoslavjevic får applåder när han skäl bollen på det där sättet. Turnover för Luleå-laget. Ogushukwu har Gilmore emot sig. Det bekommer honom inte. Och Södertälje är nästan i kapp. Vilken match. Rönnqvist då, högt upp på plankan. Och så kommer han där, farande som en raket nästan i luftrummet. Gilmore. Åh, vilka poäng han har gjort här, riktigt kul att se faktiskt. Och så kommer det där svaret från Martin Palmblad. De kan skjuta tre, både Radoslavjevic och Palmblad där som inblandade i den situationen, så kommer en lång trea här. Hyfsat lång i alla fall får vi säga, från Michael Gilmore. Palmblad går hela vägen. Misslyckas med den layupen. 76-80, här kommer George. Och då är det 6 poäng som skiljer lagen åt. Denzel George. 12 poäng nu. Palmblad. Spinner runt och så får Kjellström chansen. En gång till. Nej, gick inte den gången heller. Bailey. Lite kort. George tar returen, i alla fall Bailey får chansen härifrån nu, skjuta för 3. Och Rönnqvist kommer farande, men det är Kelser som tar hand om bollen. Radoslavjevic lämnar till Palmblad. Då har vi foul på Bailey väl. Och då ska vi se hur många han har då, det var hans andra. Andra ska det vara på Bailey. Som sagt, både Gilmore och Adam Rönnqvist har dragit på sig 4 fouls. Sharkey. Han bara glider förbi motståndarna, svårstoppad. Väldigt teknisk och snabb. Kvickfotad är han.
Josh Sharkey. Gilmore letar passningsväg. Får gå runt Radosavljevic och gör poäng. Ja, enastående prestation av Gilmore. Och han tvingar här Södertälje och Degernäs att ta timeout efter den där fina aktionen från Gilmore. Ja, vi måste titta på det här. Och så spinner han runt. Går inte förbi, utan han skapar det där utrymmet och tiden för sig själv att producera de där poängen. Ja, det är snyggt gjort. Mycket, mycket bra. Och vad har han gjort nu då? Gilmore, han har svarat för 35 poäng i matchen. Ja, han sticker verkligen ut Gilmore och det blir jobbigt här för Degernäs. Måste få stopp på Michael Gilmore. Bland annat. Radosavljevic poängbäst i hemmalaget med sina 22 poäng. Han har också tagit 5 returer och levererat 3 assist. Radosavljevic fortsätter att tillhöra topparna i det här Södertälje-laget som han har gjort hela säsongen. Gilmore alltså, 35 poäng, 11 returer, varav 4 offensiva. Det gör ju en double-double där för Michael Gilmore. Ja. Ogushukwu. Ja, får med sig bollen här. Steven Ogushukwu. Mycket, mycket bra returtagare framför allt. Han toppar ju den ligan, returligan med sina 9,6 returer i snitt. Sagt, titta på hur många han har tagit i den här matchen. Palmblad gör det där jättebra. Vilken härlig aktion av Martin Palmblad. Som ser till att hålla Södertälje kvar i närkontakt med Luleå. Skiljer 6 poäng just nu då. Bailey. Mycket fint av Bailey också. Bra insatser åt båda håll. Palmblad och Bailey. Och så Sharkey. 8 poängs skillnad. Kelser. Sharkey. Och där fick Gaddefors bollen, ja. Och så missar han igen här Gaddefors. Han har inte haft någon lycka med sig. Fortfarande inga poäng från Anton Gaddefors. Som har spelat 18 minuter, 34 sekunder. Och har tagit 5 returer. Bland annat. Griffin försöker dunka, men det gick inte alls. ...3.38 återstår. Luleå sitter i förarsätet här, 8 poäng upp. Men det är fortfarande en väldigt oviss historia. In med Radosavljevic, ut med Ogushukwu. Sharkey med bollen. Sharkey spelat dryga halvtimmen och svarar för 14 poäng. 2 returer, 5 assist i sin debutmatch för Södertälje. Och här är det ett offensiv foul på Radosavljevic. Hans fjärde. Walt Kelser har också dragit på sig 4 fouls i matchen. Och just nu ser det gynnsamt ut för Luleå. 8 poäng upp och bollen i sidan.
Walt Kelser. Ja, Walt Kelser, han drar på sig sin femte foul här. Och är därmed utfoulad. Och det gör inte saken lättare för Södertälje. Rönnqvist till Griffin. Han där räknas poängen också. Det gör de. Och det ska vara ett bonuskast också. Och så kommer bonuskastet. Och det sitter också. Och med 3 minuter kvar av den fjärde perioden så har Luleå en klar ledning nu med 11 poäng. Och det där var ju livsviktigt för Södertälje i den här matchen, att Palmblad skickar i den där trepoängaren. Och det är 8 poäng som skiljer lagen åt. Men klockan tickar på här. Det måste allt gå Södertäljes väg om de ska kunna vinna den här matchen. Och det där har han gjort så många gånger, Gilmore. Ungefär på samma sätt, men den här gången vill inte bollen i. Gaddefors. Radosavljevic som öppnar upp här för Kermori. Ah, det blir närbollet av det. Mm. Kan bli kännbart. Rönnqvist letar sig igenom där på något sätt, men blir av med bollen i alla fall, och då är det Sharkey. Går utanför trepoängslinjen nu, Sharkey, ska han ta det där skottet, det gör han. Ja, lite flyt, får tillbaka bollen. Och då gör han 2 poäng i alla fall. Och ger Södertälje hoppet åter. 16 poäng totalt för Shark i sin första match då i det gröna linnet. Ja, Griffin. Svårstoppad. Stoppad. 13 poäng totalt för LaDarian Griffin. Kermori lämnar bollen till Sharky. Och där kommer nästa trea. Och Södertälje vägrar att släppa den här matchen ifrån sig. Bara 5 poäng nu som skiljer laget åt och en dryg minut kvar av den fjärde perioden. Det är ingen omöjlig uppgift för Södertälje. Och det där är ett missat skott från Gilmores sida. Och med 1-0-4 har Södertälje fortfarande chansen. Ponera att man lyckas sätta en trea här. Då är det bara 2 poäng som skiljer lagen åt. Sharky har lite problem med att hålla i bollen. Radosavljevic. Han går inside här och lämnar bollen till Gaddefors. Och då är det bara 3 poäng som skiljer lagen åt här. Med 50 sekunder kvar. Det här kan gå åt båda håll. Gilmore. Är det han som ska göra det? Det kanske blir Rönnqvist som gör det. Det gör han. Han sätter den där trean. Och det där kan vara spikande. Och den där missar målet. Ja, Palmblads andra foul. 6 poäng skiljer lagen åt. Och Luleå är väldigt nära segern i den här matchen.
Och ännu närmare nu då, när Bailey skickar i straffkastet. 27 poäng på Bailey. Och då är han ändå inte poängbäst i Luleå. 28 poäng nu. Det är Michael Gilmore med sina 35 poäng. Ja, fint svar här från Gaddefors som skickar i den där trean och har 5 poäng totalt då. Och 5 poäng skiljer lagen åt med 18 sekunder kvar. Det ska väl inte gå för Södertälje i alla fall. Rönnqvist. Griffin. Och här Bailey då som håller i. Håller i. 88 sekunder kvar. Och så kommer faulen på Karmouri. Måste ju komma. Men det gick många dyrbara sekunder för Södertälje där. Och med 7 sekunder kvar så är det Bailey vid linjen här igen. Och Södertälje passar på att ta timeout här. Det känns som ett omöjligt uppdrag. Men finns det tid, finns det hopp. Ja, vi ser skadade Alexander Lindqvist till vänster i bild. Södertälje behåller, behöver honom, ska jag säga, också förstås. Lindqvist som ju inte har kunnat spela under säsongen. Men det är ju en klassspelare, Alexander Lindqvist, med mycket erfarenhet från svenska A-landslaget. Och de hoppas ju på att han ska kunna komma tillbaka inom en snar framtid i alla fall. Och då kanske man kan konkurrera på ett än bättre sätt. Men han har inte gjort någon dålig match här, Södertälje. Han har verkligen givit Luleå en match. Men det ser ut som att Luleå ska gå segrande ur den här striden i alla fall. 7 poäng skiljer lagen åt. Det är 7 sekunder kvar. Och Sharkey kommer att försöka skicka i de här poängen. Det gör han inte. Det blir Radosavljevic som blockas av Griffin och så plockar Gaddefors upp den där bollen, men till ingen nytta, utan 91-98 har vi som slutresultat. Luleå besegrar alltså Södertälje här i Täljehallen ikväll med 7 poängs marginal, 98-91. Ja, ett Luleå som var lite nere i brygga där den första halvleken, men som vände. Och till slut då kunde besegra Södertälje. Välkommen seger för Luleå och Michael Gilmore här. En stor matchvinnare förstås för Luleå den här kvällen. Han var lysande helt enkelt. 35 poäng, 11 returer, 2 assists och 2 block kan vi notera för Gilmore.